Nu kanske ni undrar vad jag håller på med. Nej, det här är tantra-yoga. Det är en speciell yoga som bror min Shana har tipsat mig om. Man ska så bara andas. Ut, ner. Inifrån könet. Och på det sättet bli mer attraktiv hos kvinnorna. Det funkar faktiskt. Jag känner kraften som strålar nerifrån. Och det är en skön pirrande värme inom mig. Tantra yoga. Nästa gång ni träffar en attraktiv kvinna, då är det bara att sluta ögonen. Och ta ett djupt andetag. Och bara andas. Långt ner. Kvinnorna kommer inte kunna hålla sig. Jag lovar. Puss!